morgon och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Eller välkomna till min kanal kanske man ska säga om ni är nya. Jag sitter just nu vid mitt sminkbord eller skrivbord eller vad det nu är. Och ska sminka mig lite grann för att jag ska åka till Stockholm. Och jag tänkte att det här skulle få bli en liten vloggvecka tror jag. Jag har inte bestämt än hur länge jag ska vara i Stockholm. Men det kan väl vara kul. Dagens planer är att gå och käka brunch med Malika. Som är min bästa vän. Ni som har varit här länge vet vem hon är. Sen så ska vi även shoppa lite. Och sen blir det nog middag med min familj. Och som ni hör så är det lite oklara planer, men vi har ändå liksom någonting att gå efter. Vi ses helt enkelt på tåget, på väg till tåget eller till och med kanske i Stockholm. Oh shit, för att jag är en tågsovare. Alltså jag sover som satan på tåg. Så vi får se om jag hör av mig på tåget eller hur det blir. Fy fan vad fejk. Hej älskling. Tjena snygging. Hej. Fan vad snygga skor. Jag vet, jag fick dem av Hannes. De var asnygga. Men du då? Kolla in den här pärlan. Hallå, de var ju asnygga. Ja. Cred till Hannes. Mm. Och jävlar vad gott ser det ut. Kolla här. Mm. Han måste lägga i det här, det är det viktigaste. Vad ser jag för mig? Man ser ju inte mig. Men, vad är gott? Mm. Du tappar avokadon då. Nu har jag mött upp Madicken. Och vi sitter på Sushiyama och har precis fått in våran mat. Jag beställde lite olika grejer. Lite rullar och lite bitar och Madicken tog bara rullar. Mm, Alaska. Mm. Var de goda då? Ja, de var faktiskt goda. Är det recommend? Recommend. Nu ska vi i alla fall käka och snacka lite. Vi har inte sett på ett tag. Ja. Nej, det var sist var ju typ den vloggen. När vi åt sushi. Ja. Nu har vi ätit och jag provfilmar för jag vill starta egen YouTube-kanal, men det här går ju sådär va. Vi har precis ätit nu och ska gå in och koppa lite. Vi ska gå in. Ja. Vi ska gå in på Axel Arigato och förhoppningsvis hittar vi lite shopping. Jenny vill verkligen. Kolla, jag är kort. Kolla, jag är kortare än henne nu för hon har klackskor på sig. Ja, det var faktiskt väldigt tydligt här. Och ska vi göra dagens outfit? Ja, får jag börja? Jag har klackskor från Steve Madden. Mm. En klänning från Kappahl. Yes. Det är egentligen en tröja men jag har som kofta. Från Sara. Mm. En väska från Gucci och hårband från H&M. Och så smycken också. Ja, smycken. Det här är från syster P tror jag. Och det här är från Lillian Rose. Ja, och det här också. Och så ringar här också. Ringar, det här är från European Ball 2. Nice. Okej. Okay. Asfin, gör en spin då. Wow. Okej, jag har skor från Fila. Kjol från Levis. Eller Levi's. Polotröja från H&M. Väska från Forever 21. Och så har jag inga smycken. Girl, you hot. You hot. De här skorna hör ni. This is real shit. This is real. Hannes, you did good. Yes, you did. Anna-Karin står här och steker lite oxfilé. Ja. Exakt, hur långt ska det vara? Är det till mig nu frågan? Ja, nu vill du ha mer rost, det blir bra va? Det blir jättebra! Och så har vi
Och så har vi egenodlad potatis. Och för fan vad varmt det var. Och så har Malika gjort sallad. Och avokado. Fan vad ful avokado var, Malika. Malika, ja? Avokado var fett ful. Nu är klockan 9:15 och vi har åkt hem till Kim. Och Madiken också här då. Jag sitter jag i kameran, men tror verkligen, eller vet jag, kaffa. Jag tror att det är kaffa. Och vi har lite, ja, dricker dem och jag har vatten. För jag mår lite illa. För jag har druckit så mycket cola idag. Och så har vi lite godis och så ska vi köra något spel som Madiken köpte idag. Läs vad det handlar om då. Okej, tjejmiddag. Det perfekta spelet för tjejmiddagen. Middagen. Förfesten. Dyster barnet slår till. Eller en vinkvällen med dina väninnor. Åh, oh, toppen. Redo för den ultimata tjejkvällen. Tjejmiddag är ett helt festligt spel med över 400 underhållande och kul frågor för den ultimata tjejkvällen. Lär dig mer om dig själv och dina tjejkompisar på ett underhållande sätt där många skratt, galna historier och roliga anekdoter garanteras. Vet du vad det betyder? Gud. Ja, nu är det dagen efter. Jag däckade på soffan. Så jag är på väg hem nu. Ska byta om, ladda kameran. Ta med mig till minneskort för att det här är ju typ lite fullt. Så nu har jag gått av bussen i alla fall precis. Och det är så varmt. Ursäkta för hur jag ser ut. Jag somnade liksom med smink borttvättat med bara vatten. Alltså jag hade ingen sminkborttagning. Och så går jag i Kims kläder. För att, alltså jag hade tjock tröja på mig. Så att det var väldigt varmt. Men nu ska jag i alla fall hämta badkläder. För vi ska iväg och bada ett gäng. Och sen ikväll så är det tjejkväll hos Madicken. Och vi ska dricka lite drinkar, köra lite spel och sånt där. Och imorgon så ska jag till stan. Okej, nu är vi vid, vart är vi? Vid någon båtplats typ. Och vi ska bada. Det är otroligt varmt i Stockholm. Det här är typ sista varma dagen, tror jag. Va? Nej. Ja, så sen ska det bara gå neråt. Ja, men det tycker jag är lite skönt. Jag vill att det ska bli höst nu. Jag har så svårt att klä mig på sommaren. Höstmysiga hoodies. Ja. Jag också, jag älskar hösten. Och långbyxor tycker jag. På så här, massa på. Ja, lager på lager. Madiken älskar lager på lager. Hett tips, hörni. Hett tips. Men vi ska bada här. Vad var det vi sa? Ska bada så här. Ja, gör det. Skitsnyggt, Kim. Men vi är här i alla fall. Är det, vad är det, sjö? Eller vad är det? Hav. Det är hav, okej. Ja, så det är avsvärmt. Brygga där. Douglas. Kim byter om. Ja. Men. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Sushi varje dag. För det är så jävla gott. Nu är vi hemma hos Madicke. Hon står där borta. Hon lagar lite mat. Oj, kött. Jag tappar nästan kameran. Här gör hon lite kött. Eller ja, fläskfilé heter det så. Fläskfilé och kycklingklippa. Mm. Ska vi göra en så. Så gör vi lite drinkar. Ska vi göra det här också.
Nu så sitter vi vid matbordet för Malika har lagat klart maten och klockan är fucking halv elva. Vi har tagit lite mat här. Jag har inte börjat äta då, det har ju Kim. Mm. Ni har smakat det bara. Ja, jag tog kyckling och potatis och tzatziki. Här är Emma. Bam. Det är Kim. Och där är Douglas. Nu är klockan 02.20. Så den är alltså 20 över 2. Och jag är så jäkla trött så jag ska gå och lägga mig. God morgon. God morgon. Är du trött? Jag är så trött. Jag sitter nu på busshållplatsen och ska åka hem ifrån Madicken och hem till mig och byta om och så. För jag ska ju till stan med Kim tror jag. Jag vet inte om hon hinner och då ska jag nog träffa Linn. Men nu kommer bussen. Så vi hörs när jag kommer hem. Jag är nu med Linn. Nej men ja, ni som har varit med länge på min kanal känner nog igen Linn, för vi har gjort lite videos förut. Hon har varit med. Grannen Linn. Jag tyckte att det kommer bli. Vi ska åka till Mall of Scandinavia. Japp. För jag ska shoppa. Jag tror att du ska göra det också va? Ja lite. Mat i alla fall. Lite. Mat i alla fall. Ja, vi måste äta något. Båda vi har bara ätit frukost och klockan är typ 3. Tror jag. Ja. Och jag hittade ingenting på mig så jag måste köpa någonting. Och sätta på mig. För jag har liksom. Jag har en helt svart outfit. Som inte är helt jättesnygg liksom. Men ja. Det blir nog bra. Jag sitter nu med Linn på, vad heter det här nu då? Vi bara, ja. Vi sitter i alla fall och äter sushi. Vi är inne i Mall of Scandinavia. Och nu vill jag att du ska berätta vad du har beställt. Jag har beställt 8 bitar lax. 8 bitar lax? Ja. Vad har du beställt? Jag tog 10 bitar. 5 lax och 5 avokado. Gud vad. Jag vet, för det var jag. Ja. Nu, det här är min tredje dag i rad som jag äter sushi. Och sen köpte jag sån här skönglesallad. Det är så gott. Tycker du om så? Ja. Då får du smaka. Ja, men nu ska vi vänta på våran mat. Okej, nu har vi fått in våra mat. Här är min och där är Lin. Ja, ah, och så har vi lite soppa och vatten. Men ät då. Ska du sitta och filma när jag står? Ja, ät. Ta the first bite. Jag vill veta om den är god. Man tar alltid vad som. Nej, inte jag. Är du seriös? Ja, ät nu då. Men så slutar du inte ta med det här. Var det med riktigt jävla håll? Fan vad dålig du var på att hålla med pinnarna. Var den god? Varför ser mina så fula ut? Var den god? Mm. Ja. Looking! Jag och Linna satt oss nu på, vad heter det, Chocominia. Vi har beställt in en crepe med Nutella och jordbär. Det är egentligen glass på dem, men vi tog bort det för att jag är laktosintolerant och då får jag ont i magen. Så nu ska vi bara äta upp den här. Hur gott? Men. Är det bra? Mm. Och nej, det var inte fokus. Mm. Nu blev det fokus. När du bara, mm. Aj, hon tar en jävla kort med det. Vi sitter inne på fritidsbord med Lin. Och vi har fått in en varsin smashed avocado med poached egg. Lemonad. Och färskpressad apelsinjuice. Mm-hmm. Och nu väntar vi på en fruktsallad också. Ja. Och islatte. Mm. Just det. Så vi är på. Okej, nu fick vi in vår lilla fruktsallad här och en varsin islatte. Let's dig in. Verkligen.
här. Kolla på Isa.